Hej och välkomna till en ny video. Idag tänkte jag spela lite Clash Royale. Och jag har en kompis här, Jonathan Olsson. Och hej David! Best Gaming. Ni kan söka på Best Gaming Testa Godis. Vi har också en gemensam kanal. Fast min kanal heter bara Best Gaming. Så om ni söker på Best Gaming Testa Godis heter den bara Best Gaming. Men så är det för att komma fram till den. Ja, precis. Som ni söker då kommer det fram. Ja. Men då sitter jag med... Då tänkte vi köra en match. Och det är inte vilken match som helst. Utan min kompis Jonathan har alla så här tjejgubbar. Eller gubbar. Och jag har bara killsaker i Clash Royale. Det räckte inte till. Så man fick ha en mirror och elixir collector. Är goblins tjejer? Jag räckte till. Det. Jag tänkte. Vänta, jag har gjort ett litet fel. Fattas en tjej för mig. Nej. Men är inte det där en tjej? Jo, Pekka är en tjej. Just det. Okej, det blev lite technical difficulties där. Ja, men... Pekka var heavy mitt där, 5,1. Åh, jävlar. Mitt är... Min kostar 4,8. Men ska du fråga på främsta? Ja, jag kan fråga. Du, John, en sak som jag inte har fattat direkt än... Alltså, varför pratar du engelska i dina videos? Jag pratar inte engelska. Han skriver engelska. Så att jag ska få mer prenumeranter. Jonathan är i Royal Arena, men det är inte jag. Nu ska vi se vad vinner, tjejer eller killar. Battle Royale. Det är inte bra. Jag älskar Battle Royale. Jag tycker att den är jättebra. Oh, de där trees. Ja, det där har inte jag. Battle Royale. Fan, vad ska jag försvara med? Jag anfaller istället. Ja, den här... Ryder är ingen kille. Vad fan? För det kan man inte se. Fan, vad bra de där... Nej, oj. De är inte bra. De är inte bra om man defender. Det är jättesvårt att defenda ju. Jag har ju bara... Jag har ingen... Det finns ingen bra kill-defender. Oj. Det känns som den här matchen slutar tidigt. Sparky suger, jag fick en in free shot. Gjorde sönder ett torn med Sparky nu. Ja, det leder stort. För att han defendar ju inte. Nu kör vi. Det verkar som tjejer är bättre fast... Jag måste gå för min muring. Jag kommer tillbaka snart. Vad fan? Hej mamma. Så. Det är allt så still för mig. Alltså, masketer här så jävla dyra. Jag vet, men de är bra. Hog Rider. Varför jag hade inget att defenda till, så jag bara tog en Pekka. Jag försöker verkligen ägga ut Pekka. Oh, nej! Nu dör jag! Fan! Jag trodde du skulle vinna stort, ja. För att jag trodde killar var mycket bättre. Hur gick det? Ja, det var för du hade... Vann Jonathan. Det finns väl mer. Det finns ju mer killar som inte jag har hittat än. Ja... Det finns mycket bra, mycket bra. Det finns, jag har inte massa legendaries. Massa legendaries. Okej. Hej då. Ska vi pausa videon här och göra en till, kanske? Eller ska vi göra allt tillsammans? Jag skulle vilja göra det nu. Okej, men tack för att ni kollade för den här lilla videon. Och glöm inte att prenumerera på min kanal och Jonathans kanal. Och gilla och dela och prenumerera på Davids också om ni vill. Hej då!